ni var superbra idag. Antagligen när ni klickade in på er den här videon så såg ni att jag var en Costa Rica, vad heter det, vlogg. Ni som har sett våran best friend tag med Matilda så sa jag att jag hade tappat bort min vloggkamera och förlorat alla videos. Men jag hittade några av videoser, alltså några klipp till en halv vlogg. Så jag redigerade ihop den och nu kommer, så det är en halv vlogg den här vloggen. Och det är det enda som fanns därifrån i alla fall. Så ni bara, va? Men hon sa ju att hon inte hade några klipp. Men jag hittade att jag hade några klipp i alla fall. Som jag redan hade fört över innan jag tappade bort vloggkameran. Men jag hoppas i alla fall att ni gillar den här vloggen. Så kör vi till Costa Rica. Hej på er, jag är i Costa Rica just nu och vi är i regnskog. Och klockan är typ 7 på morgonen just nu och vi ska gå och äta frukost. Men idag tänkte jag ta med er på en vlogg för vi ska åka zipline idag och göra lite roliga saker. Så ja. Okej, okay, nu har jag fått såhär frukt och så toast och sen frukt och så toast. Okej, nu har jag fått in min din omelett med typ tomat så basilik och någonting. Och sen tar det här. Okej, vi äter frukost nu och alltså mitt bagage är kvar, eller allas i vår familj är kvar i San Jose. Så vi fick såhär köpt upp i klänning och vi har varit här i 3 dagar. Och hur, vad hela tiden ska man ha när man åker sippla? Man kan ju inte ha sig en kort klänning, det kommer ju såhär blåsa upp liksom. Okej, jag och mamma åker den här affären för att vi har inget bagage och vi behöver köpa lite grejer. Hit ett par shorts och en t-shirt. Men alltså de har ju inte direkt snygga grejer här så man får ju typ ta det man hittar. Okej, vi ska åka nu. Jag gjorde bara en liten snedplatta, jag vet inte om jag ska ha det. Och jag vill säga nu för att ta lite mascara men jag har inget mer. Men ja, men nu ska vi i alla fall gå för vi ska ju åka zipline nu. Så ska du skita till, jag är så taggad. Men nu måste jag skynda mig för att jag är lite sen. Okej, nu sitter vi på bussen här och nu ska vi åka till ziplinen. Och nu åker vi ifrån typ. Här är Gabriella. Okej, vi har mina zipline-grejer. Men vi ska börja med att gå hängbroar. För det regnar lite, eller alltså det är ganska avgivet för det är en regnskog. Men vi ska inte bara att vi ska klara upp lite. Och sen ska vi åka zipline, sen ska vi gå hängbroar. Det här är tydligen den bästa medicinen, Costa Rica, alltså det är så mjukt. Och det bästa toapappret. Okej, nu är vi på den sista, längsta och typ, ja, högsta hängbron. Alltså vi kom precis ut i sitt läge. Det var så sjukt kul. Alltså det var ett av de roligaste grejerna någonsin. Alltså det var sjukt kul. Men nu ser jag som ett afrohead som ni kanske ser. Alltså det var så blåsigt och det regnade. Alltså det är ju en skog så det är ganska obvious. Men nu ska vi åka hem bussgården till 20 minuter där som är till hotellet. Så vi ska gå. Vi är tillbaka på hotellet nu från ziplinen och vi sitter här och ska käka lunch. Och jag har tagit quesadilla och det är så gott. Och vi är själva på den här. Så bara, alltså det är ingen här. Okej, first impression på den här av min dag. Hello, this is Malena. Oh my god, det var sjukt god att smaka. Och sen Filip då. Oh my god. Yes, I'm fine. How are you? Men vi var goda. Okej, jag tog någon drink med passionsfrukt och ananas och Filip tog någon med, vad var det? Ananas. Ananas, jordgubb, fräsa, mango. Och mango. Ja, that's ours. That's så nu har jag fått en lunch. Det är quesadilla med chicken och här är min pinja. Okej, vi har precis ätit lunch och vi ska snart gå på massage med mamma. För nu gick så hängbroarna, då gick man ju i skog mellan hängbroarna. Alltså för att komma till
de olika invånarna. Och där var det ju massa så här, det fanns ju kryp i skogen såklart, alltså det finns ju hela tiden. Men det var så här spindlar, alltså som kan döda dig liksom, som är giftigt så här för människor som dödar dig. Och ormar, så, och jag har fobi för det, så jag skulle aldrig vara med på nattman igen. Så istället ska jag och mamma gå på massage. Hej på er, idag så vloggar jag och det är måndag morgon. Men vad heter det, jag ska i alla fall till skolan idag, lite senare. Men nu ska jag i alla fall äta frukost och vi slog ihop det här med en av Siris vloggar från Costa Rica och ja, de var ju ganska lång tid sen, men sen kom hon på att hon hade lite material kvar till en halv vlogg i alla fall, så ja, men det här är i alla fall en vanlig måndag. Jag ska inte göra något mer speciellt än att jag ska träffa min kompis Ida och ska vi typ så här vara med andra och sluta ta av min gudljuset. Men så nu ska jag göra lite frukost och jag brukar alltid vara så himla sen på morgonen, men idag så har jag lite extra tid. Och nu har jag precis gjort klart min frukost. Jag gjorde smoothie på avokado, ananas och hallon och den är supergod. Och sen har jag bara müsli på den och kokslingor. Och så kollar jag på en vlogg av Alicia och sen gjorde jag 2 avokadomackor med paprika. Så det ska bli jättegott och nu ska jag äta det och sen ska jag åka till skolan, så vi ses efter skolan. Nu har vi slutat skolan och jag ska ju då till stan och träffa Ida och jag ska till min mamma. Eller alltså det här är inspelat, Siri spelade in sin del av vloggen för 2 dagar sedan, eller i lördags. Och idag är det ju måndag. Gud, alltså ljuset är jätteskevt just nu. Vi gick i alla fall precis av bussen och jag ska träffa Ida nu. Vi ska mötas. Hon är också på väg. Jag är typ, jag ska gå förklara. Men ja. Oh, macarons. Vi är inne på Kicks nu för att jag ska köpa, eller min hud, vad säger jag? Håller på att ta slut. Essence och jag har köpt en mouthkiss och en mammut i svarte. Nu är vi, eller sitter jag, wow. Och alltså är karamellsås på. Fett gott. Ida, jag tog en chai latte. En chai latte. Och håll, du inte sett hit i vloggen. Och det här är en islatte med vaniljsmak. Det var länge sedan jag tog utan karamell. Jo. Ja. Det där är ett brott. Oh, jag tror jag satt så här. Ja, men det är det. Alltså det ska bli så gott. No. Ja, vi har i alla fall fikat färdigt. Oj, host. Vi är på Gina i alla fall. Nej, det där får inte ta med det. Alltså, varför blir ljuset så jätteskevt? Alltså vi är på Sara nu. Och vi tänkte köra så här att vi ska plocka en varsin outfit till varandra. Ida har valt en outfit till mig som hon tror att inte är min stil och jag har valt ett outfit. Jag vet att ni är hennes stil. Okej, vad bra. Det, nu har vi på oss outfitsarna. Det här var Idas outfit. Alltså den som var snygg fast hon inte var hennes stil liksom. Det är därför du inte tar det. Nej, okej, ta en ny. Så det, den här tröjan är faktiskt väldigt fin alltså. Ja, jag vet inte. Alltså det känns så tungt. Jag ska, okej, visa mina. Här har vi till det. Alltså kolla, fett fint. Oj, nu ser man mina strumpor. Trevligt. Och ditt hår ser så fint. Fast jag ska klippa det, en hemlighet. Jag ska klippa det. Så. För jag tror att man ser mer mogen ut när man har kort hår. Men då kan du skänka dig på att jo. Okej, nu har vi kommit hem till Ida, eller? Och jag har köpt en. Du kan ju visa det när jag kommer in. Oj, fej. Alltså, shh. De kommer höra in. Oh my god. Oh, funny. Hej. Okej, jag köpte den här. Jag var på Sara. Ser man mig? Ja. No, vi var ju bara inne på Kicks och Sara väl? Eller och. Det står så shopaholic. Det är lite kul faktiskt. Så och den för jag ska till Gran Canaria fredag. Så då tänker jag att den inte här, alls avvis. Nej. Den här är till ett par jeansshorts. Men vi är i alla fall hemma hos Ida just nu. Och vi ska beställa sushi. Och sen har jag träning typ hela kvällen. Så. Nu är vi ute på Promenix med Fanny. Och vi ska hämta ut sushin. Så. Och det börjar bli lite bråttom för min dans börjar liksom om en halvtimme och jag är va? Inte ja. Oh shit, kan du kissa på oss? Tvingar du den till att kissa om? Så nu har sushi, oj gud, tv låter jättehögt, förlåt. Men nu har sushin kommit och jag måste äta den här jättesnabbt för att, alltså, jag måste egentligen gå just nu, alltså shit.
Okej, vi ses efter träningen, för nu har vi väldigt bråttom. Jag ska gå dit på 10 minuter, så tar jag typ egentligen en kvart. Så nu har vi precis haft träning. Hej då, Madde! Hej då! Jag får komma dig. Vi ses på torsdag. Ja. Hej då! Så, och jag hann till träningen. Så nu sitter jag i bilen och ser ut som en mördad säl, typ. Men det så ska det vara när man tränar. Och jag har typ inte sagt vad jag tränade. Och jag tävlar vad jag står. Det var sheer träning i alla fall. Och jag ska berätta storyn. Alltså, jag sprang hemifrån Ida. Och det tar typ egentligen en kvart att gå. Men jag hade liksom typ, det var typ 9 minuter. Så ser jag bussen komma som går rätt. Så jag kan åka med den. Alltså, jag hade verkligen flyt. Nej, men nu ska vi hem och jag och pappa ska ut och springa. Taggad? Nej, inte jag heller. Men så ska det vara. Så ska det vara, som att jag vet liksom. Vi ska bara springa en mil. Så vi ska springa en timme. Så nu tänkte vi gå iväg och jag är fortfarande så här röd efter träningen. Ja, det var du som smsade mig, jag bara. Så.